I förra avsnittet om svenska hajar och rockor så mötte vi pigghajen och klorockan. I detta avsnitt ska vi stifta närmare bekantskap med den småfläckiga rödhajen och knaggrockan. Svårupptäckt, fantastiskt kamouflerad ligger den där knaggrockan. Uråldrig. Honorna blir könsmogna vid ungefär 70 cm längd. Och hanarna med sina stora parningsorgan vid ungefär 60 cm. Då är de mellan 5 och 10 år gamla. Den är totalfredad i svenska vatten. Enligt Havs- och vattenmyndigheten har knaggrockan ökat i antal under de senaste åren. Man refererar till provfiske som SLU gjort efter arten. Kan det vara så att fredningen hjälpt knaggrockan tillbaka? Eller står svaret att finna här, i Lysekil, på Havets hus? Här pågår sedan några år tillbaka ett bevarandeprojekt. Vi möter Martin Stjernstedt. Vi jobbar ju med knaggrocka, en av Sveriges få rockarter. Och den är ju då rödlistad, på nära hotad. Vi har vildfångade knaggrockor här på Havets hus. Som vi föder upp. Vi ger dem mycket mat och ser till att de kan lägga ägg. Knaggrockans storlek, långsamma tillväxt, sena könsmognad och låga reproduktionstakt gör den känslig för högt fisketryck. Och det är mycket som vi inte vet om knaggrockan. Men sådana arbeten som vi gör, de är bra under tiden. Ta reda på vart de lever, hur de simmar, vart de tar vägen och hjälpa till lite grann med populationen så de ökar lite grann. Men på lång sikt så måste det vara miljöer man skyddar. Idag skyddas endast 8% av Västerhavet strikt från fiske och bottentrålning tillåts till och med i våra marina skyddsområden. Den kanske inte påminner så mycket om själva sinnebilden av en haj. Den kanske är mer söt än skräckinjagande om vi ska tillåta oss att sätta våra mänskliga preferensramar som beskrivningsmodell. Men det är en haj, vår näst vanligaste, den småfläckiga rödhajen. Och även den är en del av Havets hus bevarandeprojekt. I över 20 år har man jobbat med att föda upp och släppa ut hajar i Västerhavet. Med framgång. Den fredade arten klassas idag som livskraftig. Vi fortsätter ändå med det arbetet. Delvis för att populationen är ändå låg. Den går alltså inte ner, men den är fortfarande låg historiskt. Tror man. Men det är också ett forskningsprojekt. Att se hur akvariefödda hajar kan överleva i naturen. Och se vart de simmar och liknande. Det är också det, de är ganska ostuderade. Så man vet ju inte riktigt vart de är, hur de beter sig, vart de simmar. Och skulle de minska kraftigt så är det ju väldigt viktigt att skydda den här arten. Och vet man inte vart de lever eller hur de lever, då vet man inte heller hur man ska skydda dem. De släpps ut publikt direkt utanför Havets hus brygga. Genom märkning har man upptäckt att några verkar vara väldigt stationära. Det roliga däremot är ju att vissa av de individer vi har släppt har fångats inte bara en gång utan flera gånger på exakt samma plats ett år efter varandra. Andra tycks simma långt. En haj som vi släppte 2005 hittades 2015 och var då 15 år gammal. Den hittades i Oslofjorden. Det är också hit till Oslofjorden som vi åkt för att filma de vilda hajarna.
Och här, utanför Måseskär på den svenska västkusten på 25 meters djup, hittar vi deras ägg varsamt firade kring korallen. Efter 9 månader med näring från gulesäcken väntar ett mirakel. Utan tvekan är det vi människor som är de största hoten mot våra hajar och rockor. Men det är också vi som bär på nycklarna till lösningarna. Och en av lösningarna är att skydda havsområden från fiske och exploatering. De miljöerna måste vara för djuren och inte för oss människor. Där har vi mycket kvar att lära och att göra.